Jaetaan Laura Meski. Ja gillar Östersjön. Jag studerar miljöbiologi vid Åbo Akademi och har en filosofiemagisterexamen i biologi. Mina biämnen vid Åbo Akademi var kemi och miljörätt, vilket också har hjälpt mig i mitt nuvarande arbete. Jag jobbar alltså vid kommissionen för skydd av Östersjön. Man känner den här organisationen bättre som Helcom, en förkortning av Helsinki Commission. Så Helcom är en internationell organisation, över 40-årigt samarbete mellan alla 9 Östersjöländer och EU för att skydda Östersjön, vårt viktiga hav. Så jag jobbar på sekretariatet för Helcom och sekretariatet ligger i Helsingfors. I praktiken handlar det om att hjälpa de här Östersjöländerna att samarbeta. Så det handlar mycket om att koordinera, kontakta folk, sammankalla till möten. Vi gör också mycket sånt som att sammanställa data och skriva rapporter. Sen reser jag ganska mycket i Östersjöländerna när vi har möten i olika länder. Det bästa med mitt jobb är nog det att jag får jobba med frågor som känns viktiga för mig. Jag tycker också att det är jätteroligt att jag får jobba med människor från många olika länder. Vi hämtar forskningen till beslutsfattarna. Det tycker jag också är en sån där intressant och rolig grej. Jag hoppas att jag kan påverka en hel del. Det som kanske är jobbigt är det att politiskt beslutsfattande är väldigt långsamt. Och det är det som Helcom-samarbete handlar om. Men samtidigt så när man ser att någonting händer så vet man att det är ett resultat av allt det som man har gjort i många år. Ett renare hav gynnar många. Vi är många som bor kring Östersjön och det är viktigt både som en inkomstkälla och som för rekreation, fritid, turism. Och vi har fått fina resultat fast Östersjön fortfarande inte är ett friskt hav, men det är ändå på väg mot ett bättre håll. Så Östersjön kan fungera som en bra förebild för många andra havsområden, vad det lönar sig att göra.